Ja, hallå! Och här sitter jag med Soul Calibur 5. Det kommer inte idag, så jag tänkte göra en liten titt eller någonting, presentation, jag vet inte. Jag spelar Soul Calibur 2 som mest, och det var förr på PS2-an. Och ja, kommer jag in i det direkt som ett riktigt fighterspel som jag gjorde med mig Street Fighter, där jag nu kan massa grejer och inte kan göra massa grejer eller vinna sådär, men jag kan massa om det liksom. Och alla fighterspel har något unikt med sig. Det här spelet är, det är ju 3D, så man kan ju springa åt sidorna såklart, det ser man ju. Så man kan ju då röra sig på ett annat sätt, och sen är det systemet, kombosystemet och sånt annorlunda. Här är väldigt mycket chains, som det heter, när det är liksom kedjor upp typ. Så tryckte jag på tre. Så, jag tror ni hörde det där, så att man behöver inte vara särskilt snabb med just den kombon. Och det är helt enkelt ett annat fighting-spel. Jag är den här ödlan som ni ser här, och jag tänkte visa en cool grej med training mode, vilket gör att man kommer fort in i det. Och jag kommer inte ihåg någonting sedan jag spelade Soul Calibur 2. Så jag gick in här och med en gång sa de massa olika kategorier här. Så special stance, main moves, edge attacks, horizontal attacks, vertical kicks, simultaneous 8-way run och throws. Ja, kör man main moves så ser man där BBB, det var den jag visade. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Kan gå vidare till nästa bakåt och B. Där var vi den. Kan vi gå ner... testa den. Och vill jag då säga att det här till exempel Camilla Style, Dune Riser, Sandwinger, Atomic Revenger. Vad är det liksom? Okej, okay, då ska man göra den som jag gjorde där, att man ska... Den är det, men om man inte vet vad de menar så kan man bara trycka på playback move där. Och då ser man en liten filminspelning på moven. Och här kan man gå vidare till nästa i listan också om man vill. Och sen står den här bokstäven, det står vilken höjd det är. För det finns hög, mellan och låg då. Och det är väldigt viktigt tydligen när man ska försvara sig. De grejerna har inte jag fattat än, men... här är en superkombo som de... eller en ultra kan man säga. Och alla gubbar har en sån här. Det är väldigt likt Street Fighter då. Den kan man sätta upp genom att slå ner henne först så att hon blir lite groggig och sånt. Och den lärde jag mig genom att gå igenom den här listan då. Så här i slutet så finns det 5 kombinationer. Och väldigt pedagogiskt och väldigt nice. Här kan man bara gå in på specifika. Säga att jag vill lära mig lite mer vertikala attacker. Framåt och BB. Så medium hög. Måste sätta första tydligen. Och vill jag se, gjorde jag rätt? Då tar jag bara playback move och så kollar jag. Så väldigt lätt, bra introduktion till spelet. Det är bra för att fightingspel kan annars bara sluta i en jävla massa mashande liksom. Du ska ju sett mig när jag spelar genom story mode. Då satt jag bara nej och fattade ingenting. Men jag går upp på Xbox Live såklart. Det är den här funktionen som har fått, som folk tycker. Som ni ser här, mitt rekord är 50%. 4 vinster, 4 förluster. Yeah! Så nu ska jag gå in här och ranked match kör jag. Och så väljer jag Europa. Eller jag kan skitsamma egentligen. Men jag tar och väljer Europa här. Sen vill jag köra min... egna rank. Jag har inte så hög rank. Jag har ju... jag är level 6 tror jag. Och ja. Och sen står det connection status. Då är det 2, 3, 4. Och det är 5 bars är bäst så, såklart. Men jag vill ha 4 plus bars. Så jag garanteras bra matcher när jag väl får träff. Och då tar vi start search här. Och så får vi se. Hoppas att det kommer en motståndare fort. Och den här funktionen, hela det här när man kör en lobby med polare och man har liksom står i kö och det är, man har 6 motståndare och man står och tittar på när det inte är ens egna tur. Och
allt sånt där är, det är bara bra gjort. Och många har sagt då, YouTube, jag har kollat på lite YouTube-filmer som recenserat det, för amerikanerna fick, jag har gjort ett eget skin här, och testa och byta färg på gubben helt enkelt. Antingen kan man göra en helt egen utseende med en, fast då kan det bara se ut som en människa. Eller så kan man byta färgerna som jag gjorde där, så han ser ut som en, jag vet inte, jag försökte att han skulle ha guld armor på sig, men jag menar, guld är ju inte bra som rustning, det är ju mjukt och tungt och grejer, jag vet fan. Men så ser han ut i alla fall. Tänkte att han skulle se lite unik ut i alla fall. Börjar vi med bang, och så tar vi den. Oj, bang. Nähä. Tar vi och kastar fanskapet då. Försöker droppa han i luften. Nej. Tar vi och skyddar oss här. Nej. Åh. Som ni hör här så mashar jag ju en hel del, alltså jag är ju verkligen inte med. Den var, kunde jag inte kontra. Nej. Ja, jag kan. Ja, jag förtjänar att förlora. Jag förtjänar att förlora alla matcher i och för sig. Och det gör han också, den här killen, så tar vi och, oj. Boom! Där fick han den booten där. Nej, jag dashar som Street Fighter. Här behöver man bara hålla liksom knappen. Så gör vi den här BBB-kombinationen, den gillar jag. Som du hör här, jag sitter och bara smattrar iväg den. Tar vi öppna med kastet igen och försöker slå han ligger ner. 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nej. Fälleben då? Nej. Ja, det blev 1, 2, 3 kombon igen. BBB. Tydligen så är jag för mycket mer. Jag ska försöka göra en... Nej. Så jag försöker stunna han här. Boom. Nej, jag missade den. Fan vad kort han var då. Tar vi greppar istället. Tar vi greppar igen. 2, 3. Och så försöker vi en... Ja, det funkar fan. Ska se ut så att det inte blir out, ring out här. Ah, shit också. Så satte han sin jävla super. Eller, ja. Just, jag tror han håller på. Och där gick han på den. Det var... Masha på en knapp funkar. Jag ska försöka spela bättre. Jag har ju då gått igenom den här training mode movesen. Och jag försöker faktiskt få in dem i en match. Men den här matchen vill jag bara... Jag har tagit en liten paus och nu kommer tillbaka. Så nu vill jag bara... Guldarmor, fan vad dåligt. Det måste vara den sämsta jävla materialet. Men vi kör... Search again with same criteria behöver man bara göra. Så man kan verkligen komma in i det här bara en till, bara en till, bara en till, bara en till när man sitter här och... Det är ju kul. Nu ska jag försöka spela lite mer, lite bättre, men jag är en jättenybörjare på Soul Calibur. Och ingenting av det jag har lärt mig i Street Fighter kan jag... Mer än att jag förstår att det är svårare än... Det kan vara ganska svårt att spela på topp liksom. Det är det enda jag har tagit med mig. Annars är det inga kombinationer. Jo, suppen. Det är samma rörelse som en ultra. Det är 2 stycken kvartcirklar framåt här. Och 3 knappar. Och det är exakt samma. Den har jag med mig. Nej! Åh, outringad nästan. Ringoutad. Den var höga. Nej, ja han... Det är ju det, ja... Ja, jag ska... trots detta ska jag försöka spela bra. Tar vi B, jag bara värmer upp här. Bong, bong. Nej, vad är det för jävla?
Ja, så springer han i kapp med, greppar mig bara. Ja, jag kastade ut honom. Så det är kul med 3D-spel att man kommer upp ryggen på ett annat sätt, tycker jag. Nu har jag inte spelat allt för mycket tecken och sånt på typ... Nej, det var det jag skulle göra. Den var för... Nej, inte ring out! Åh. Fan, han bara går på ju. Jag måste få... Hjälp, hjälp. Nej, missade jag den. Så jag har inte timingen down på... Lite andra... Åh, faceplant! Nej! Nej! Nej, jag försökte få in den här stunmoven och sen supern, men... Ju mer man, ju finare grejer man försöker göra och... Desto svårare är det nu i början. Jag försökte spela med skicklighet. Och det är lite som att försöka spela på... försöka köra ett racerlopp med en racerbil som... Man försöker köra på el fast den går på bensin liksom. Ungefär så. Jag vet inte, var det en bra liknelse? Kanske inte. Men vi kör på den. Ta lite mer dricka, jag hoppas det hjälper. Men det här är kul, det är ju alltid kul att försöka få in de här grejerna då. Så man går till training mode, lär sig de här basic grejerna. Sen då försöker sätta det i match. Och det är viktigt att man sätter dem både i training mode och i match för... Sådär ja, det är inga det är inte svårt att få match alltså. Och det här med att man kan göra egna gubbar. Den första gubben jag mötte online var Hulken. Och det var någon som hade gjort en jättestor grön gubbe. Kallat honom Hulken med sådana rosa byxor eller lila byxor. Och han hade en stor yxa. Det var... Jag bara... Åh, jävlar! Nej, jag kan inte retaliata med det. Jag får lära mig det. Där tar kasta dem istället då. Åh, jag tror jag var tvungen att lägga in en sån... horisontell först innan jag kunde gå vidare. Boom, vi börjar med det här. Så han drar den jävla sippen på mig när jag håller på och mashar. Vad är det då? Nej! Nej, det var verkligen inte som Street Fighter där att jag försökte greppa så fort han hade missat sin attack, men inte riktigt samma grej. Nej men vad fan? Nej. Men. Ja, jag missar den jävla. Ja, nej. Nu är det skärpning här. Jag får klatscha ut detta. Han försöker ju gå in mycket. Så mycket försöker sidosteppa. Åh. Nej. Victory belongs to the last one. At last. You understand how. Åh, jag får aldrig in super här. Jag vet inte om det är någon. Nu går det inte bra här. Har vi en vinst, har två förluster hittills eller har jag fler, har jag tre förluster, jag vet inte. Det är inte så viktigt jag spelar för. Jag sitter här och det är väldigt kul. Men det är ganska svettigt också. Och ska bli kul att lära sig det här spelet.
När det kommer till Street Fighter har jag hur mycket som helst att lära mig fortfarande. Men där är jag mer inne på att jag har någon... att jag har dåliga vanor och sånt jag behöver ta bort. Och det är bara... det känns som lite... Det känns som mycket jobb där på sånt, på tråkiga grejer. Men det är ju... Om man vill bli bättre får man ju ta... Jävlar, han bara går på. Kanske ska... Wow! Försökte jag fan med hoppa. Man kan ju inte hoppa på det sättet i det här spelet. Och det är en stor skillnad hos Street Fighter. Nej! Helvete! Döda mig på ett slag. Ops. Nej. Fick in i sittan. Sprutade eld åt fel håll dock. Men det räckte. Nej. Nej, jag greppar honom. Så flög han ur. Det här är frisen blir rolig. Vad nära det var ring out där. Jag tänkte inte ens på det. Men... Woho! Ja, det var en... Han får jobba lite på sitt färgschema där. Herregud, vad ful. Men... jag kanske inte ska snacka med min vita ödla där. Och det som ni ser här, det är bara att köra liksom. Mhm. Flora Connection. Jag tror jag ska... Den här gubben, han känns långsam. Mer Nightmare, bara Nightmare här, nu ska vi se. Åh jävla, gjorde jag en dropkick i tomma intet. Och... Han också! Så kastar han ut mig när han inte har något liv kvar. Nej, jag hann inte! Nej, så... Det är väldigt svårt att förklara, försvara sig. Förklara sig också. Whoops! Fly, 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 fly! För att... Man har ju en guardknapp och... Wow.
Och man måste trycka in guardknappen för att försvara sig. Men det hjälper liksom inte, man kan inte bara... Herregud, kan jag få komma ner? Dra en dropkick, boom! Nej. Sådär ja! Nej! Fly, fly, fly! Nej! Åh, fy fan! Behöver bya gubbe. Kör vi igen. Det här spelet är perfekt om man är en sån här rematch. Om man är en sån person. Rematch! Som vägrar ta en förlust. Rematch kör vi. Rematch. Rematch. Så jag tittar efter gubbar. Jag valde den här gubben. Det är så jag ser en ödla med två yxor. Och det är ganska coolt. Tycker jag. Men sen är det den statmätaren, eller vad man säger, powermätaren, så är det power, speed och sen så högst upp ease of use. Där jag vill att det ska vara lätt. Åh, det här är verkligen de här som har, eller ja, jag vet fan alltså, jag skulle inte säga att jag har inte mött någon direkt bra, hoppas jag. Om det här är bra spelare, då stor chans att jag blir världsmästare med lite träning. Ja, men fan, det här var ju faktiskt... Och ut med henne! Nej! Ah, vad nära det var att ringa åt där, men jag tar den. Jag tar den. Waha! Nej, hon brände, jag brände min... Brände min mätare! Hon är... avbröt min super. Åh, jävlar! Inte... Det här var en stabil run faktiskt. Det låter inte stabilt. Men... Sådär ja! Håll på med benet! Yes! Kolla, och så kommer den. Nähä. Visar de fan inte ens repriser. Vad är det här? Ja, han tryckte bort repriser. Är det gött? Här är jag på att käka något. Yeah! Kör vi igen. Det här är ju råkul. Och vad det jag har sett hittills då. Så är det...
väldigt, väldigt lätt. Nu spelar jag på en sån här arcade stick. Men jag känner verkligen inte att man måste verkligen inte göra det. Och det måste man inte på Street Fighter heller. Men det finns vissa grejer i Street Fighter som gör det lite lättare att köpa arcade stick. Olika piano och plinking tekniker som är kanske är lättare på en arcade stick. Men det är mest för att det är en kul grej att ha en stor grunka i knät när man spelar. Men det här, det känns som att man kan mer spela världsbäst med kontroll. Och det är kul. Det är ju nice. Ja, ah, det var jävla vad stabilt det där var. Det var ju en perfect. Åh, för fan, jag vet inte vad som händer här. Har jag käkat något? Ja, det är gött de kastar in mig igen. Oj! Nej, jag missar den hela tiden. Jag fattar inte hur kort range är det. Det är en grej som gör att hon liksom stamplar ner på knäna där så man kan dra sin super. Tar vi bara randomly. Jajamän, det funkar. Jag har en till här nu. Kör vi den igen. Hon står där och... Och hon går på kast. Nej! Nu är det en tight jävla rond. Jag har bränt all min mätare. Inte för att jag använder den på något praktiskt sätt ändå, men... Ut med dig! Ja! Oh! Jävlar helvete, det var en klatschkast kan jag säga. Kör en till, nu är det snart en halvtimme här, men det blir bra. Vi kör en sista match. Får nog ta och se över mina färger lite till här på ödlan. Guldarmor kan man inte ha det ju. CCS Windcleaver, det känns som att det är en sponsrad Soul Calibur-spelare här. Oh, jävlar, han bara skiter i att jag kör vi min då. Jag tror inte den är så bra att attackera. Den, nej. Nej. Battle
Då har vi en dropkicken. Så har vi dropkicken igen. Nej, han knäar dropkicken. Nej, helvete. Där kör vi super. Jajamän, det funkar. Random jävla super. Nej. Vilken jävla... Åh, kasta utan! Yes! Fan, vad tur. Där ja. Nej, han knäar dropkicken igen. Och så den jävla kombon. Då tar vi och kastar. Sådär ja! Sådär ja! Ja, som ni ser här, det är ett jävligt coolt spel. Det är visuellt coolt och det är roligt att spela som fasen. Och inte allt för komplicerat, det gillar jag. Vad jag vet i alla fall. Jag menar, det är klart det är svårt att hänga med om någon attackerar en högt, lågt. Och sådana saker och springa runt. Men att styra gubben och göra de här grejerna som jag har gjort hittills har verkligen inte krävt någonting då. Så jag tar och det blir bra. Det blir lite över en halvtimme här känns det som. Och, eller ja, det blir en halvtimme ungefär. Ni får det så gött i alla fall. Hej då.